Dags att ranka nordiska länder. Vi börjar med Sverige. Självklart det bästa landet i Norden. Ja, om man räknar bort alla dödsskjutningar, elpriserna, vårdkrisen, TikTokare på Drottninggatan. Det sista var ett skämt, så ni vet. Ni gör verkligen jättebra videos, verkligen. Eftersom att 2% av mina följare är av någon jävla anledning finländare så får man passa sig riktigt noga nu. Det känns faktiskt som ett jävligt soft land. Mycket bastu och Ja, inte så mycket mer än så faktiskt. Grönland. Jag är inte så jätteinsatt i Grönland faktiskt, men eftersom jag klagar så fort temperaturen går under 5 grader så känns Grönland lite för kallt för min del. Danmark. Jag är absolut inte partisk bara för jag bor i Danmark, men det här är faktiskt ett jävligt fint land. Öldrickande danskar som äter korv exakt överallt. Det låter väl ändå ganska lockande. Island. Ja, vad har vi på Island egentligen? 370 000 invånare, fin natur, känns ganska down to earth. Island är också med i NATO. Så vi någonsin hamnar i krig så känns det ju jävligt skönt att få hjälp av typ 17 isländare. Norge, lite smått obehagligt land faktiskt. Alla pratar i falsett, är snorrika och älskar att vandra i fjällen. Jävligt konstig kombination. Ja, och sen är alla råa nationalister. Inte så konstigt när Norge som land har varit självständiga i typ två och en halv minut.